Robin, han har bett mig att läsa upp det här meddelandet. Hej Sverige, Robin här. De här veckorna har ni sett mig sjunga, dansa och skoja. Men nu vill jag visa den seriösa sidan av mitt konstnärskap. Jag, alltså Robin då, ska nu tillsammans med mina vänner i den fria teatergruppen Living Art in Life in Motion and Passion belysa att det finns ett djupare budskap och mening även i Melodifestivalslåtar. Ja. Mina damer och herrar, Living Art in Life in Motion and Passion featuring Robin Paulsson. Sommar, ett bi, ett liv i luften, den eviga jakten på pollen. Men plötsligt får den syn på. Aj! Oh sting, it's gonna sting so bad. Oh yeah! Alltså, ursäkta, förlåt att jag stör, men vad var det där? Det var Sting med Erik Sade. Oh. Tack. Okej, men hur många såna här har ni, Robin? Ja, vi har väl en 20-25 stycken. 20-25 stycken? Är alla lika långa? Nej, gud nej. De andra är mycket längre. Alltså, jag tycker ju att det här är jätteintressant och superinspirerande, Robin, absolut. Men vi har 2 minuter på oss och sen så kommer det ett resultat och det måste vi ju läsa upp för att hinna med allt, så... 2 minuter? Okej, vi får korta. Vi måste rappa upp det här. 2 minuter. Okej, det ska vi se. Är ni beredda? Yes. Okej. Yes. Här är låten som handlar om det jobbiga med sängvätning. Det blir alltid värre framåt natten. Här är låten som redan 2012 förutsåg Melodifestivalsappen. We're going up, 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 up. Här är låten som handlar om vad man säger när man träffar på en haj. Hello, haj! Här är låten som handlar om Håkan Juholts tid som partiledare. En dag! Här är låten som handlar om ett dilemma på demensboendet. Vem är du? Vem är jag? Här är låten som handlar om en fönstertittares känslor. Det vackraste jag vet är att se dig när du sover. Här är låten som handlar om hur jag förhandlade mig till det här jobbet. Snälla, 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 snälla. Ja, men skämt åsido, det var faktiskt SVT som frågade mig. Jag ljuger så bra. Nej, men nu får ni sluta. Så var det. Och de erbjöd mig en riktigt bra lön. 4 bunk och en Coca-Cola. Fast jag börjar misstänka att Sanna har högre lön än jag. Avundsjuk, jag är så avundsjuk. Ja, skit i det nu. Här kommer en aktuell. Här är låten som handlar om Anders Borgs känslor under första natten med Dominika Peczynski. Herregud! Och avslutningsvis, här är låten som handlar om hur länge Melodifestivalen pågår. En